Då heter jag Jan Blomgren. Jag jobbar på en friskolekoncern som heter Frida Utbildning. Som också har ett dotterbolag, Didaktikcentrum AB. Och där jobbar jag med forskning och utvecklingsfrågor. Jag disputerade 2016 och finns nu då i det som är vår forskargrupp. Sen finns jag också på rektorsprogrammet på Göteborgs universitet. Institutionen för pedagogik och specialpedagogik. Och ingår i forskningsmiljön SKUL. Skolutveckling och ledarskap. Min avhandling heter Den svårfångade motivationen elever i en digitaliserad lärmiljö. Och det är en fallstudie på årskurs 9 elever där de har fått ge svar på vad som främjar och hämmar deras motivation i skolarbetet och även hur de använder digitala resurser. Jag är egentligen mest intresserad av skolutvecklingsfrågor och att använda just elever som utgångspunkt för att kartlägga utbildningens effekter. Där tycker jag någonstans är det som är primärt för mig. Alltså vad gynnar elevers lärande i relation till skolutvecklingsproblematik. Mitt senaste projekt, det som jag jobbar med nu i och med att jag finns nära praktiken, går under arbetsnamnet beprövad erfarenhet. Där vi undersöker helt enkelt vad och det som sker går att koppla till någon form av vetenskaplig grund. Och vad det är allt utvecklingsarbete som pågår ute i undervisningen går att belägga som beprövad erfarenhet. Eller kompetensutvecklingen som lärarna är involverade i. Som en förlängning av avhandlingsarbetet och forskningsrådet. Att vi är nyfikna på vad elever får med sig mer än betyget. Alltså det här livslånga lärandeperspektivet. Vad är det för förmågor, kompetenser och värden som de får med sig och som lärarna via sitt sätt att undervisa utvecklar hos eleverna då. De flesta har blivit förvånade över hur tydligt elever kan beskriva sin skolvardag. Både hur det här, vad främjar min motivation och vad hämmar min motivation. Och hur de använder digitala resurser. Bland annat så är det tydligt växelspelet mellan hur viktigt det är med det analoga och relationer i vardagen där vi är kött och kropp. Det personliga mötet framträder som något otroligt väsentligt för elever. Att man har en mentor, att man vet vilka sammanhang man ingår i tillsammans med klasskamrater. En fortsättning på det här med att tänka skolutveckling ur ett elevperspektiv, det är att synliggöra att det är för dem skolan är till för. Men också lyfta det till någon form av systemnivå, där man inser att det är flera nivåer i det här systemet.